Poison och slowness. Spring softis. Ett halvt hjärta. Nej. Jag måste tillbaka. Åh, vad trevligt det är att kolla i koppellådan så här lite på eftermiddagen. Eller menar jag klockan 5 på morgonen. Ska ha med mig det här, ja. Jag tänkte gå in i mitt lilla vårt hus här. Jag ska bara slänga en liten mamma på en mamma. Så! Jag var sugen på att titta på mina vårter här som vi inte visade i förra avsnittet när vi kollade igenom nyårskrönikan. UFOs källare. Här är lite vårter och så. Som... Vad gör du i min vårtkällare, Softies? Nej, du, det var något problem med vätska som hade runnit och sugits igenom kobben här. Vårtvätska? Ja, exakt. Vårtvätska. Usch! Hade runnit ner, så jag skulle bara kolla. Usch! Så det var lugnt. Och det var det. Du ser i mitt inventory här, va? Ja. Ja. Vi har ju förberett för att göra en liten grej. Mm, precis. Och det är ingen liten grej. Nej, det blir nog ganska längre projekt, tror jag. Och i förra videon, när vi hade en nyårsvideo, så berättade vi att vi hade lite planer på vad vi ska göra och så då, på vår lilla fredags-let's play och tisdags-let's play. Ja. Och vi ska bygga en enderfarm, tänkte vi. Ja, en enderman-farm. Enderman-farm heter det, inte enderfarm. Ja. Nej, det blir svårt. En endtarm kanske man kan. Tror du vi hittar bort dit? Ja, det är typ bara rakt fram här för mig. Ja, diagonalt är det väl. Förbi den där byn där borta. Diagonalt rakt fram blir det. Ja, det beror ju på. Ja, men precis, hitåt där, ja. Om jag vänder mig diagonalt, då är det ju rakt fram. Ja, blocken sitter ju... Du springer från hörn till hörn. Ja. Där börjar det regna. Regniskiskoskas. Det har jag stängt av ljudet på nu, märkte jag. Ja, det finns ju options. Jag har den på 8%, har jag. Jag tog 18. Ah, så ska jag också ta 18 här, så blir det lite mysigt. Nej, jag tar 22, så åh. Jäklar, då måste jag också köra 22. Mm. Måste ha samma. Mm. Men du har väl 100% på master volume? Nej, 50. Ah, okej. Okay. Mm. Det är lika bra. Ja, jag brukar ta 30. Jag har alltid, jag brukar alltid ha en YouTube-video igång som jag lyssnar på när jag spelar. Okej. Okay. Så du är 50 lagom. Ja. Där nere hade vi varit. I ett hål, det var kobbel där nere. Okej, okay, äckligt. Ja, du fick med dig lava, va? Ja, men jag har inte med en pistol och sånt, men det kan vi ta sen. Ja, precis, det tror jag inte vi hinner. Jag har bara med mig kobbelslabs och kobbellådor, bricks. Ja, och sen vatten. Och vatten och lava. Ja, vad bra. Vi ska se en kobbelpelare här någonstans. Ja, det är stranden här, ja. Och sen springer man förbi. Ja, det var byn, ja. Den ska vi förbi. Man kutar förbi hela skiten här. Vi skulle nästan... Sen när vi har fixat... ja. När vi vill gå dit ofta, så kanske jag skulle säga. Så kanske vi skulle sätta upp portal eller någonting. Sånt. Det kan man kanske göra, ja. Det är ju strax över här, för här är facklor. Ja, det här kommer jag ihåg. Det är inte så långt dit i tjej. Falona stack kobbel. Falona. Ja, Flona. Mm. Flona. Då ska jag testa ifall jag klarar det här. Åh! Oh! Shit, du är mästaren av kobbel. Ja, jag kunde. Ja. Ja, jag kunde. Jag måste äta. Oh. Du hade ett äckligt minne här. Som antagligen inte är samma som mitt äckliga minne. Jag sitter ju här och... Sörplar på ett glas vira blåtira. Så där låter jag när jag dricker. Och du säger att jag sörplar. Nej, så låter jag inte. Jag kan visa, så här låter jag på riktigt när jag dricker. Ja. Så. Och jävlar! Man bara hörde hur det liksom gick vågor upp i gommseglet. Mm, så är det. Jo, äckligt minne från Vira Blåtida som jag egentligen inte vill berätta, men jag gör det för underhållningsvärdet. Ja, gör det. Och det var ingenting som jag var inblandad i, förutom att jag fick lukta på efterprodukten. Okej. Okay. Och nu kom Kim här, nu är hon väldigt intresserad. Ja, det förstår jag. Det var när vi var cirka typ 12 år gamla. En kompis hade köpt Vira Blåtida. Och flaskan var tom, då hade vi druckit upp hela skiten. Då hoppade in där. Och akta! Oh.
Då fick han den briljanta idén att ja, men fan, man ska ju kunna stänga in en fis i en flaska. Mm. Så han drog av en fjärt i flaskan. Ja. Och sen lät han den stå i några dagar. Okej. Okay. Och när vi öppnade den några dagar senare så fick jag lukta på slutprodukten. Och då luktade det vira blåtira blandat med fis. Det gjorde det alltså fortfarande? Ja, visst. Så den liksom metangasen satt kvar i flaskan. Så man kan fånga fjärtar i flaskan. Du, varför går vi däråt? Varför börjar vi inte här? Det här är ju änden. Ja. Det måste ju vara mycket bättre att börja här. Ja, jag tycker det. Ska vi bygga ut det här eller? Ja, och precis. Så stäng av det. Ja, så vi inte ramlar ut. Ja. Ja, det var min äckliga historia där. Ja, här ska du få mig. Det går inte att beskriva lukten däremot, men... Nej, det förstår jag faktiskt. Men tänk dig vira blåtira och tarm. Och tarm, ja. Ja. Fast... Oj, vad ljust det vart. Nightwish, men jag har ju ett ljust annars. Åh, jäklar! Det här har jag aldrig provat, tror jag. Nej, inte jag heller. Vad rosa det blev, eller lila. Ser du pelarna? Ja, visst. De ser Endermensen är också rosa. Ja, men det är för att det är de. Men det, jag tänkte för att de är på långt håll med sådana... Ja, precis. Jag tror att det är lite därför. Men hopp, nu ska vi göra någon sorts trappa här. Ja, vi ska ju... Medan vi gör det kan ju du berätta ditt konstiga vira blåtida minne. Ja, häller du lavan här då, emellan där. Lava? Jo, jag var och... På den tiden man var 14-15. Mm. Sprang upp på stan hela dagarna. Mm, det gjorde du, ja. Ja, precis. Det var ju skithäftigt. Det var ju liksom the way to go. Mm. Och då vart man ju alltid törstig. Okay. Så då tänkte man, ja, vad är som släcker törsten bäst? Jo, det var ju vira blåtira. Jaha. För det är ju nästan sockerfritt. Ja, fast det står på min flaska att det är 30% mindre socker i den här. Ja, precis. Nu är det bara 70 kvar. Ja, exakt. Mm. Och då var jag inne i en galleria. Och en del gallerier, de har ju så här trappa ner, liksom i gallerian ner till parkeringshuset. Ja, ja. I den trappan, på den halvminuten det tog att gå ner i trappan, så fick jag i mig hela drickan. En sån här stor flaska. Aha. Och sen skulle jag bränna av värsta raper i parkeringshuset, för det ekar ju skitcoolt. Ja, det gör det faktiskt. Det är ju bästa stället att sjunga, förutom duschen då. Och göra sådär också. Det går ju bra i parkeringshus. Precis. Och tar i och rapar. Och hela den där 1,5 liters drickan bara flyger ut ur truten på mig. Nej, igen. Fan. Det är sån tryck alltså. Ja, jag bara spydde ut hela drickan. Var det blått? Jag hade den nog i magen i 2 minuter kanske. Sen var den uppe igen. Det var som jävla brandslang. Ja. Som i Team America när han ligger i gränden där. Det har jag nog inte sett. Nej, okej. Okay. Sed på den. Ja, tar upp lavan igen. Ja, här får du. Så, och sen häller du vatten. Fort. Vad fan? Hör du det där? Vadå? Brrrr. Nej, det måste bli med någon lagg. Ja, det kanske det var. Du ska få en sån här också av mig. Ja, just det. Det där kan vara bra att ha, ja. Det går ju att köra F1. Ja, så är det, precis. Nu vart det ju kobbel där. Nu skulle du kunna ta upp vattnet igen. Fett. Ja, så då måste jag ta på F1 här. Det så. Var ju väldigt, väldigt tokigt att vi inte tog med stegar. Vi kan ju springa tillbaka och ta stegar. Ja, man kan. Nu ska jag offra mig lite grann här. Åh, oh, men du har dryck. Det blir ju ingen bra trappa alls. Nej, det här vart dåligt. Men det viktiga är ju att man får blocken liksom ner. Ja. Så man har något att bygga på. Vet du vad, jag skulle behöva dra ner ljudet på dig i Skype. För att det var det enda jag glömde, tror jag. Ja, gör det. Brr. Tillbaka! Nu är den här botten. Ja, jag ska bara höja lite på min hörlurar. På min hörlurar? Ja, jag har sån rolig på hörluren. Så. Ja, sån rolig. Så jag kan se. Okej, okay, nu är du där nere. Är du på 0 nu? 1. Aha, okej. Okay. Mm. Det går inte att komma längre ner. Ska Falbro U få gå och hämta stegar? Jag tänkte att jag skulle bygga ut och sen en trappa. En sån, en trappa pa. Ja, precis. Nu är ju problemet, fast i och för sig, du kan ju kasta ner en stack åt mig. Ja, absolut.
Oj, ja, eller två kan du få kasta ner. Då ska vi se om de kommer till dig ens. Ja, just det. Du får titta liksom uppåt. Nu kommer de. Ja, precis. Titta där fram. Jäklar, du kom hit bort. Då vinklar jag lite mer neråt då. Ja, en till då. I mitten här. Där i mitten. Så, nu kommer jag till. Ja. Åh, oh, mitt på mig. Nice! Nu ska vi se när det är 45 grader här. För missar jag det. Om jag går mindre än 45 grader, då kommer jag komma på undersidan av den där plattan. Ja, just det. Och den kan man inte bygga någonting på, för det resettas varenda gång man kommer in igen. Ah! Om vi hugger bort den där. Batongfjong. Om vi hugger bort den där obsidian så är den tillbaka nästa gång vi är inne. Ja. Fast det här jag byggt nu, det måste vi ta bort sen. Ja. Annars kommer det ändermunna där. Nu är det ju ändermunna där ju. Ja. Det är just det som är problemet. Men de tar självmord, jag vet inte varför. Men! Inte nog med det. Det går ju faktiskt att bara hugga bort det. Men man måste ju börja med trappan nerifrån. Fis på flaska. Mm, gott. Tänker inte du på det när du dricker? Jo, varje gång jag tar det i munnen så känner jag... Det lät fel. Så ja. Känner jag... Känner jag fisen i munnen här? Ja, jag har faktiskt inte druckit Vira Blåtira sedan den där händelsen. Det skulle inte jag heller göra. Jag hade väldigt svårt med Gorbis. För att när jag var liten så åt jag Gorbis en gång. Och fy fan, jag var så jävla magsjuk. Jag spydde ner en hel husvagn nästan. Oh, jäklar. Eller utanför husvagnen i alla fall. Och det var Gorbis vi åt, sån här typ, som man inte ens hade värmt i mikro. Utan de var typ upptinade, om man säger. Aha. Så att vi hade inte tillagat dem i mikron då. Och det kräktes jag av. Och ett långt tag därefter så... fick jag verkligen kvällningar när jag kände Gorbis lukten och så. Men det har jag varit bra med. Nu älskar jag Gorbis igen. Alltså gör du det? Ja, det är fina grejer. Jag kan äta typ två på raken. Sen är det inget gott längre. Nej, det är typ så. Billys pizza däremot, det går ju typ fyra. Två eller tre, fem. Det är en bra nördlunch. Nörd alltså, eller nörd? Nörd. Okej. Okay. Nördlunch. Ja, Billys ja, men de äter jag inte mer än tre. Nej, du gör inte det? Nej, inte till en måltid. Vad står, om du går ner ett steg, vad står du på för y då? Då är jag på 49. 49,50. Ja, just det, precis. Ja, bra. Nu har vi ju inga trappor heller. Vi har ingen twerkbench heller. Nej. Vad bra. Ja, det här är jättebra. Vi skulle faktiskt behöva gå i land. Ja, vi gör det. Och bygger du på andra sidan? Så vi har en lite säker gång att gå i här. För endstone kan ju vara kul att ha. Ja, ja. Faktiskt. Jag tycker det kan vara ganska bra. Man kan inte lägga ihop de fyra och få någon sorts... Nej, det kan man inte. Nej, det finns ingenting sånt. Det är väl FTB-style på det. Men det är ganska ljust block. Ja. Det kan vara coolt om man ska göra något sorts utomjordiskt. Ja, eller... Någonting. Jag är lite sugen på... Och liksom täcka hela ön med gräs. Och sen sätta in villagers och bygga hus och så. Då får man köra in dem med sådana. Det tråkiga är att endermensen kommer ju börja... Vänta! Ja, okay. Jaha. Jag fixar. Endermensen kommer ju börja plocka block. Hela tiden då. Där det liksom i varje liten kant. Okej, okay, ja. Ja, det gör de ju, ja, just det. Så det är ju problemet. Nu sparar jag ett hörn här. Kan du ställa det vid kyrkan ungefär? Jajamän. Så ska vi göra ett litet experiment här. Jag ska... Ja, du menar den i stan där, ja. Så att jag ska se när du ploppar ut här. Ja, du ska se ifall det kommer grejer ut här. Jag ska försöka ta mig upp på... Ja, ställ dig uppe på kyrkan. Ja, precis. Ja, då kan jag bara klättra upp i den. För nu sparar vi ett hål här. Då kanske vi kan räkna ut vart vi kan kasta grejer och sådär. Utan att behöva springa fram och tillbaka. Ave Maria, klättrar i kyrkan. Ja, nu är jag uppe på kyrkan. Så nu är bara att köra. Där kom det, händer grejer. Ramlar alla på samma block? Ja, verkar sådär nu. Eller så lägger de sig liksom i stack. Men det var där som de andra grejerna kom. Det kom precis, kobben där också. Vänta, ta inte upp det. Nej, jag ser dem bara. Så du slänger dem i enderportalen helt enkelt. Your homebed was missing or distracted. Då spånade jag precis utanför kyrkan. Ja, okej. Utanför kyrkdörren. Nu ska vi se. Där!
här? Men det är exakt samma ställe som förra gången. Ja, visst. Då måste vi prova det en gång till sen. Och se ifall de hamnar på ett annat ställe om vi kastar dem hit på ett annat portalblock. Ja, du tänkte så, ja. Ja, det ska vi testa. Men nu hamnar de där. Ja, precis. Bra, då är jag... Ja, exakt. Så nu vet vi. Men det var ju så här, hunden skällde ju nyss. Ja, den gjorde det. Då hinner vi plocka upp lite grejer medan det är en liten paus. Precis, då kommer det svart för vissa och vissa får reklam. De som har tur får reklam. Ja! Akta bakom dig. Det var en sån där. Tittar du på hon? Nej, det gjorde jag inte. Ja, du har inte satt slabbsarna igen. Nej. Nej. Ska jag fixa den? Njam! Njam! Ja, det kan du göra. Så sa jag på julafton. Njam! Ja. Åh. Sa du det off-cam också? Åh. Han söver det! Jag vet inte. Ah, det var han! Där försvann han. Hejdå! Såg du att han flög iväg? Ja, han låter skitmycket. Ja, han låter jättemycket. Och då sitter den här på Hostile Creatures som jag redan har dragit ner till 48%. Så har du gjort det? Ja, jag var lite förberedd. Jag drar ner den på typ 30, tror jag. Mindre. Ja, den var på 100 där, ja. Ja! Ja! Ja, det var jättehögt! Där var det... Det är ganska läskigt att stå här vid... Slab. Vid intet, vid det tomma intet. Mm, I know! Vart är... Ja, vi är nere här. Ja, oh, för fan. Vart är resten av trappan, tänkte jag säga. It's klart! It's-a-me, klart! It's-a-me! Om du hoppar upp lite så ska jag undersöka en sak. Akta, softis! Så, jag ska försöka ta hand om det här problemet här. Ja! De kan alltså inte spåna i trappen nu. Trappan. Nej. Nej, okej. Det är för trångt. Nej, det är ju trappor. Nej, men det är klossar här. I trappan. I mitten. Ja, men det ska bli trappor. Ja, du tänkte så! Då går jag upp och lägger trappa. Ja, börja nerifrån. Det är ju lättast. Okej då. Ja, nu kanske du måste komma upp igen. Nej, vi kör. Ja, jag håller på att ta bort den här lilla bron här under som jag byggde ut förut. Det dumma med det här är att det är så svårt att tajma rätt. Man kan liksom inte bara få, som när man lägger vanliga bitar, att man kan... Nej, det går inte bara liksom gå och sen klick, någon timing i det. Nej. Då sätter man hälften upp och ner. Ja, exakt. Tur att det inte är som man lägger riktiga trappor. Bara, oj då, där satt jag visst block upp och ner. Då måste jag hugga bort en kubikmeter trappa här. Ett slag med en yxa bara. Pang! Och sen sätter man lite ner igen. Hur lät det? Pang! Ja, just det. Vad rädd jag blev. Det lät exakt som i verkligheten. Ja, visst lät det som ett riktigt häftigt yxhugg i en trappa. Oh, ja. Ja, jo, men det var ju tanken. Hur är det med sidan här då? För att det är väldigt lätt att ramla ner. Ja, nu hörde jag verkligen hur lätt det var. Vi skulle... Och sen sätter vi en släpp till. Ja. Vad tror du? Ja, men det blir design kallar vi det för. Ja, vi kallar det för det fast det bara är kobbel allting. Ja. Sätter vi så. Tror du att det här är en hit, va? Ja, det här tror jag många kommer efterapa oss med. Ja. Jo. Bara att vi hittar på fyllan liksom. Och så tar alla efter oss. Fast det här var ju inte riktigt på fyllan. Nej, jag är inte duggfull. Jag dricker vira blå tira så jag är lite sockerhög bara. Jag är utmattad av hunger skulle jag vilja säga. Ja, du har varit borta. Du har varit på IKEA redan. Ja, vi åkte. Ja, när åkte vi? Det var typ 11 på förmiddagen. Ja. Och kom hem 7. Aha. Och jag har inte ätit någonting förutom två tuggummin. Ska slabba där uppe då. Fast det vart jag inte så hungrig, eller mätt av menar jag. Så hungrig av det? Nej, jag vart inte så hungrig av det. Oh!
Så jag är rätt slut. Jag bara lite Billys pizza i magen. Ja, precis. Vilken sort förresten? Original. Ah, den är fin den. Alltid original. Alltid va? Inte Vesuvio. Nej, den äter jag inte. Nej, vilken äter du då? Original. När du beställer riktig pizza, då kör du alltid Vesuvio med kebabsås. Nej. Inte du? Nej, nästan. Vesuvio med bacon och paprika och kebabsås. Aha! Och det är ju inte original någonstans. Nej, det är det inte. Antingen den eller Bussola. Ja, Bussola. Ja. Är det en massa typ grönsaker på den, Bussola? Nej, det är Vesuvio med räkor. Det är okej. Okay, det är jättestandard. Fick för mig att det var sådana där typ rucola på den. Åh, nej, det kan jag inte äta. Nej, det kan du inte äta. Det är inte sallad ens. Nej, du kan inte äta det. Ja, lyssna nu. Lyssna på det här nu. Jag kan inte äta det. Nej, jag verkar det. Du kan. Jag hytter med näven här, men det är ingen som ser. Ska filma mig någon gång. Ja, gör det. Jag kan lägga in det videon här. Hytter med näven. Ja, precis. Har du lite slebar så ska jag offra mitt liv. Nej! Nej, ska jag ju inte. Men studsa! Jag ska utsätta mitt liv för fara. Vi rabblåter. Fara. Fara, jag är din pappa. Är det fara det? Nej, jag vet inte vad jag säger. Nej. Här ska det ju vara en... Det är Leffen som pratar. Ja, nu är det Leffen som pratar. Är det så farligt här? Ja, det är skitfarligt. Det finns ingenting under mig just nu. Nej. Och jag står ute i luften. Ja, det gör du. Ja, det här är läskigt. Jag vill pussa dig. Ja, det förstår jag att du vill. Så. Nice. Och sen är det bara... Nej! Och så slabbar där. Ja, men det här blir bra det här. Ja, det är shit, bra. Vilken gång alltså. Jag är impad. Det här är ju ren stenålders design. Det här är very much stenålder. Mm. Vem var det där då? Ska vi titta. Vem var det? Vem var det som lade till mig? Det var William. Vilken jäkel. Ja, lade han till mig på Skype där. Hej, jag skulle vilja lägga till dig som kontakt på Skype, står det. Det kan du glömma, gubbe. Jag hade 5 stycken förut från i morse bara. Ja, jag fick en del där också. Det är bara att blockera det. Det går i omgångar det där, har jag märkt. Jag tar som att jag sitter i en burk. Har du mer slaps? Ja. Kan jag få några? Ja. Ska vi göra en sån här? Vänta, det där blir överslabben, det blir inte bra. Nej, det blir kast. Men om man sätter det i huvudet... Det där är ju underslabben. Ja, nu kan vi inte gå ut här va? Ställ dig upp och prova! Akta bakom dig! Har du här slabbar så du kan sätta dit det där vart efter? Det där blir spännande. Jajamän! Så sätter jag dit det här. För det här är fan... Ja, du tror inte... Aj! Hej då! Hej då! Ja, men jag kommer här. Ja, nej, men vad bra. Ja, vad bra. Och det är en anledning till att vi hade järnarmors på oss idag. Bara för att det skulle vara någonting. Jag vet inte varför, men jag fick för mig att släppa skift där liksom. Ja. Det var så att någon som sa åt mig. Du bara, det här är farligt, jag kan inte. Jo, jag måste. Jag brukar alltid bara försöka att klia mig på fingrarna, även fast det inte kliar. Ja. När jag håller på med sånt här, bara för att det ska finnas någon anledning till att tappa knappen. Så jag bara, tappa knappen. Ja, hoppsan. Ja. Hoppsan, Kerstin. Nej, men det var inte så mycket jag hade förlorat ändå. Nej, det är bara 5 miljarder stackar med slabbs. Jag hade ju satt ut... Ganska mycket där i alla fall. Ja, jag har inga kvar. Jag tar med mig slabbar. Workbench, för det har inte heller någon. Det står där uppe. Jaha, då kan jag göra några. Ja, ja då, det kan jag. Och sen ska jag ta med mig tjotet. Du lät som han där ute.
Broiler pinjata. Låter den så? Ja. Broiler pinjata. Ja, han som hänger här ute som man slår på. Ja, låter den så? Ja, när man slår han så bara... Det är ingenting jag behöver mer. Pickax, svärd och lite kärlek. Det finns ingen workbench här. Jo, längst upp finns det en workbench. Uppe på land? På plattformen där uppe. Nej, men där kan du inte sätta något. Det försvinner ju, sa jag ju. Men ballongfjong! Då får jag hämta en ny då. Ja. Jo. Du är så tossig! Ja, det är jag. Ibland. Riktigt tossig. Ibland förvånar jag andra. Ja, det gör du. Det gör du. Ja, men då står jag lite här och bara tittar. Enderman bygger upp sitt... Nej. De bygger upp. Under, river ner. Oh. Det är härligt med tider. Det är härligt med tider. Jag såg någon... Det var typ en av de första Minecraft-videorna jag såg, tror jag. Ja. Det var en video som var gjord med den låten. Och den var inte så bra. Jag vet några som gjorde sitt intro efter den låten. Okej. Okay. Och det var... Järngänget. Gjorde de? Ja. Det var inte bra gjort av dem. Jag trodde att det var deras låt och jag hade aldrig hört den förut. Jaha! Ja, lite efter kanske. Om vi tittar på Watch Out for Noobs så kan vi se ett intro som jag hjälpt dem med. Ja, just det. De ska jag prata med dig om sen. Ja, jag vet. Jag vill också prata med dig om dem. Aha. Till något spännande projekt som... Inte projekt, men någon spännande händelse. Ja, precis. Som kan hända. Ja, exakt. Och vi kan berätta att... Och inte nog med det. På Splay Gaming, som vi för nu närvarande är chefer över ett tag. Ja. Sen november och hela januari också. Så kan vi berätta att det kommer hända lite roliga grejer där nu under januari, februari, mars någonstans där. Ett jätteroligt stort projekt som har med Minecraft att göra. Ja, jag trodde du skulle säga något mer där. Nej, det var inte något mer. Nej, ja, men ja, precis. Det ska bli jäkla spännande det där. Det ska bli jätteroligt. Jag kommer inte berätta vad det är, men... Nej! Jag är jättedum i huvudet! Men det ska bli spännande. Mm. Det är några kända YouTubers, mycket kända YouTubers som ni garanterat har sett förut som kommer vara med. Och även YouTubers som ni inte känner igen. Kanske. Ja, det lär det ju vara. Typ Valpskott! Nej. Han känner ju alla igen. Alla vet ju vem Valpskott är. Ja, faktiskt. Jag tror han, alltså rent procentuellt, alla vet ju vem Valpskott är liksom. När man börjar prata Valpskott liksom. Ja, det tror jag också. Jag hade däremot inte hört talas om honom. Nej. När jag innan liksom man kom in i själv i YouTube-svängen. Nej, hej. Men då jag vet inte vad. En av de första grejerna vi gjorde när vi höll på att bli stora, när vi typ hade 30 subs kanske. Mm. Det var att vi var inne på Valpskott server. Ja, då ja. Mm. Ja, det vet jag. Då bara jäklar, det här är ju skitcoolt. Och så stod han där i sitt DJ-bås och spelade Minecraft-skivor. Ja. Han tänkte att... Nej, han var nog inte... Helvete, Sture! Glömde du något? Nej, han slår mig. Han är aselak mot mig. Sture? Ja, han stod där och slog på mig. Nu har jag jättelite liv här. Och ingenting att hela med. Här. Okej. Okay. Ursäkta, jag var törstig. Nej, jag får ha två hjärtan. Det gör ingenting. Nej då. Han hade ju en sån här test för att se hur många hans server kunde ha. Maera-serven som man hade då. Nej, det var väl inte då, va? Jo. Som alla stod i en inblockad arena. Jajamän. I fyrkant. Ja, Tjumpa-loadad. Han hade nog två tillfällen. Ett där du var inne själv där han bara hade liksom en kub. Ja, precis. Och en där han hade hela servern öppen som han skulle testa. Ja, exakt. Det var då vi var inne och så spammade vi i chatten att vi fanns och så. Och så hade vi guldarmor och guldho. Ja, just det. Och jättepimpiga, så bara prenumerera på oss. Det är inte att rekommendera att spamma liksom så. Nej, för det hände ju ingenting. Nej, det är bara jobbigt för andra att se det också. Så bara, varmskott! Ja, exakt. Så ser man ju när man går in på public. När man går ner till marken så kommer alla in så här.
Och alla står, varför ska man stå så här nära för? Jag fattar inte. Jag brukar köra med FM när jag är inne på public, för annars ser jag ingenting. Jag brukar bara flyga. Ja, jag tänkte på public servrar i allmänhet. Jaha, ja, ja. Mm. Jo, det kan man göra. Jag brukar inte vara inne på så mycket public. Det är typ våran och Jyrgas server. Jag var inne på Splaycraft häromdagen och tittade. Ja, det såg jag på Twitter och lagt upp nu. Ja, det var jättemycket folk där. Oj. Ja. Och då ville alla ha kort och så. Det var roligt. Ja, det är kul. Men alla är i ansiktet. Ja, jag kunde inte göra någonting direkt. Nej, man kan ju inte spela på en public server när man har en ganska stor YouTube-kanal som vi har. Nej, det funkar fastän inte. Då folk som spelar Minecraft tittar på Minecraft-videos och då finns ju vi där. Och då tänkte jag att så här skulle det vara om vi släppte in folk på One Let's Play. Ja, exakt. Oj, nu. Och då skulle det låta så här också. Fattar du det? Nej. Nej, inte jag heller. Du bara hittar på något. Ja, det var så här passande övergång. Och okay. På tal om hundar! Ja. Du fattar inte TV. Nej, jag fattar inget. Nej, TV fattar inte du. Nej, jag fattar inte TV. När programledare har ett inslag om någonting, typ, säg äpplen. Äpplen? Ja, åh, det var ett rött äpple. Apropå rött, kolla in det här reportaget om klänningar. Ja, det låter som om barnprogram. Ja, lite så. Han Johan på tisdag på torsdag. Just det. Han, jag såg en dokumentär om han var svinbra. Johan? Jajamän, om honom liksom, hur han var och så. Den gick på en filmfestival här i Örebro som heter Josef. Okay. Där det är så här, lite amatörfilmare som gör egna filmer. Och sen är det en filmfestival. Festivalen Josef? Ja, det är Josef Fare som ordnar upp den. Aha, då fattar jag. Han är ju örebroare. Jaha. Så han har startat upp den. Sen är det lite iranier eller något? Jag vet inte var han kommer ifrån faktiskt. Det var bara örebroare, det var inte min första gissning. Nej, han är örebroare. han har gjort ett spel förresten. Som heter Brothers to någonting, Souls, Cages to... Har han gjort ett spel? Jajamän, han är producent och regissör för det. Oh my god! Oh my god! Oh my god, away! Men det här får vi fortsätta med i nästa avsnitt, på tisdag. Nej, på tisdag på fredag, på tisdag på fredag, på tisdag på fredag, på tisdag. Vi borde ha det på torsdagar istället. Ja, bara för att det ska låta bättre. Kan vi ta det? Så måste vi ha pipen med oss också. Ja, pipen. Pip, pip. Jo, men här ute ska vi bygga som ett litet... En liten plattform, ett hus eller man ska säga. Där vi kan ha lite enchanting och lite anvil, lite mat och lite sådär, kanske bacon. Precis, en liten bacon där som kan hela oss kanske. Ja, och slipper man äta när man slår endermansen. Ja, precis. Just det, strength och sånt kanske man ska ha. Om man kör regeneration, då behöver du inte äta för då förlorar du inte liv fast du är fullt hungrig. Oh. Det går ju åt massor med mat när man går så här. Ja, och slår dem, ja. Ja, man bara står och slår hela tiden så går det massor av mat. Men om man har regeneration så behöver man inte det, för det hinner det med. Precis, det blir jättebra det. Ja. Men om våra små snittare har haft det roligt när ni kollar på videon, så får ni jättegärna klicka på den här knappen där som har en tumme på sig. Mm. Med tummen uppåt. Får se på din tumme. Du kan räcka ut din tumme kanske. Där, okay. Ja, jag såg din tumme där. Ja. Så klicka på tummen upp. Ja, sen i kommentarsfältet så kan ni ge förslag på hur kanske om vi kan förbättra oss på någonting eller om man ska skriva någonting vad man gillar med videon kanske. Ja, det är kul. Vad man gillar med videon, det är roligt att veta. Mm-hmm. Det är roligt att veta att ni gillar, men vad ni gillar, det är också kul att veta. Det är ännu roligare att veta. Mina ögon är här borta. Oj, shit. På Facebook och Twitter då, så kan ni se lite vad som händer hos oss också. Där det sitter coola bilder och tips och så. Till exempel när Softis var på Splaycraft och tittade, lade han upp en bild där på när han var inne och skrev autografer eller vad du nu gjorde. Ja, lite så. Ja. Och imorgon då? Imorgon blir det Feed the Beast och då tänkte jag att vi skulle crafta lite grejer. Mm. Ja, precis, det har jag längtat efter. En speciell grej och sen random saker. Mm, vi har ju sett... Det är inte jätterandom, men ganska. Vi har ju sett att det finns massa konstiga grejer som man kan crafta i. Precis, och dem jag är nyfiken på. Ja, jag också. Även fast det inte är så coolt så är det roligt att ha gjort det. Pistolen var häftig. Mm.
Den var jäkligt cool för att inte veta om dess funktion innan. Sprängdes. Undrar om de har provat det, det har inte jag sett den. Nej, jag har varnat dem att så de inte skjuter sönder sina liksom sina system och det. Exakt. Men vi hörs imorgon helt enkelt. Ja, då hörs vi efter B. Mm. Hej då. Hej då. Vad sa du, ska man inte kasta dynamit i elden? Ja. Okej. Jag lägger ett B. Jag ska titta vad som händer. Undrar varför jag kom. Nej, den tände på den jag höll.